Hej allesammans och välkommen till en ny video här på min lilla hudvårdsvecka. Idag ska vi prata om någonting som är sjukt viktigt, om inte det absolut viktigaste för din hud. Och det är solskyddsfaktor eller SPF. Och jag hade inte planerat att göra den här videon i den här hudvårdsveckan, men efter det kom så extremt mycket frågor om solskyddsfaktor eller då SPF på min, vilken video var det? Jo, men på min hudvårdsmisstag tror jag det var. Så kunde jag inte låta bli, så jag bestämde mig för att slopa en annan, så kommer vi ett annat tillfälle och spela in den här. Så idag ska vi alltså prata om solskydd och varför det är viktigt. Jag kan inte allt om solskydd, men jag kan ganska mycket, och framförallt så vill jag verkligen förklara vikten av hur viktigt det är med att skydda eran hud. För det första så vill jag verkligen säga att huden är ett organ, det är kroppens största organ. Vi har bara en utav det, och huden är extremt känslig egentligen för att vara vårt yttersta skal. Så att det gäller verkligen att ta hand om det, inte bara ur ett skönhetsperspektiv utan också ur ett hälsoperspektiv. Jag har skrivit lite anteckningar för att jag vill säga saker rätt, jag vill uttala saker rätt etc. Så jag ber om ursäkt om jag kikar lite ner på telefonen, men det här blir förhoppningsvis en ganska kort video, för att jag vill att ni ska ta in den här informationen. Så är det någon video ni borde titta på min kanal det här året, så är det definitivt den här. Förutom då att skydda huden, eller vad man ska säga, vi skyddar ju huden med solskydd både mot hudcancer, mot melasma, pigmenteringar, det är väl melasma i och för sig. Och det är verkligen den mest effektiva anti-age-grejen som du någonsin kan ge din hud. Och det gäller egentligen inte bara ansiktet, även om vi i dagens video kommer prata om ansiktet och solskydd för ansiktet. Men jag vill verkligen att det ska ta åt dig att också smörja kroppen, smörja era barn. Så har ni inte möjlighet att smörja, sitt i skuggan, ha kläder på er. Det finns jättemycket täckande kläder som inte är varma att ha på sig om man inte vill eller inte kan ha på sig solskydd. Men det är väldigt viktigt att skydda kroppen. Använd gärna en keps, använd gärna en mössa, använd gärna lite av allting. För att ett solskydd ska funka allra bäst så behöver du ha två stycken olika sorters skydd, och det ser ni säkert på olika flaskor. Det är UVA och UVB. Och UVB är egentligen, om ni tänker de UV-strålarna som, om ni tar B som burning, alltså att det bränner huden, att du får ont, att du blir röd etc. Medan UVA är de strålarna som är UV aging, om ni tänker, om ni försöker få ihop det. Så aging-delen är alltså det som gör skador på huden, gör att du kommer få mer rynkor, ålderstecken etc. Så det är alltså UVA och UVB. Om du vill vara helt säker på att du får båda, så alltså fullt skydd för ditt solskydd, så se till att det finns båda i. Och det står ofta broad spectrum, alltså att det är vid hela spektrumet då på solskyddsfaktorn som är med liksom. Solskydd ska faktiskt använda året runt. Det spelar ingen roll vad någon säger, men det är ingen sol på vintern här i Sverige. Men det behövs solskydd oavsett. UV-strålarna kommer igenom även om det inte är någon sol liksom. Så det är väldigt viktigt att använda solskydd året runt. Men ärligt talat, till och med för mig själv, jag applicerar solskydd året runt. Lite för att jag, jag gillar inte att sola, men jag, lite för att jag syrar ganska mycket och exfolierar min hud en hel del och så vidare. Och det gör huden mer solkänslig. Men jag är dåligare på att fylla på mitt solskydd under dagen. När jag är ute i solen, det är soligt, då är jag duktigare på att fylla på solskyddet. Medan jag är ganska dålig på det, måste jag verkligen medge, under vinterhalvåret. Sen är det också lite svårt att orka hålla på när jag oftast har ganska mycket smink på mig. Och det har jag mer på vintern än på sommaren. På sommaren är det i regel så här, jag känner mig snygg och fräsch och piffig och vi badar och vi solar och lalala. Och då är det lättare tycker jag att smörja in sig med solskydd. Vi kommer prata mer om det där med att fylla på sitt solskydd. Men det finns i alla fall två stycken olika sorters solskydd. Det finns kemiska solskydd och det finns fysikaliska. Heter det fysikaliska? Jag tror det. Fysikaliska solskydd. Och om vi börjar med det kemiska då, det är alltså en kemiskt framställt solskydd som ligger på huden, och när solstrålarna når huden så sker det en kemisk reaktion som gör att strålarna inte når ner i huden. Och det betyder också att solstrålarna käkar typ upp solskyddet. Därför måste man vara duktig på att fylla på sitt solskydd. Nu pratar vi om det kemiska solskyddet. Och det är väldigt viktigt då att man fyller på det, för att solstrålarna då käkar upp det här solskyddet som ligger på huden. Och hur fort etc. Jag kan inte alla specifikt, så här ni vet att SPF
15 håller så här länge, etc, etc, etc. Det jag brukar säga är att om jag är i solen, då brukar jag fylla på SPF ungefär en gång i timmen. Annars brukar jag, när jag kommer ihåg det, vid lunch, vid kvällsfikat, alltså förstår ni, när jag fyller på det. Men är jag ute i solen, då har jag i regel alltid med mig en solskyddsspray, för jag tycker att det är väldigt, väldigt smidigt över smink. Det är inte ett fullbordigt skydd, så, men det gör jag ganska ofta då, hela tiden liksom. Så fort jag gör någonting i handväskan liksom, så fyller jag på. Ett annat bra tips att fylla på är, och det har jag inte testat än, men jag har fått jättemycket tips om det. Det här är en beautyblender, eller det är en kicksvamp. Och då är tanken då att man ska ta solskydd och dabba uppe på, med en torrsvamp då, uppe på ditt smink. Och det ska tydligen inte störa sminket lika mycket. Jag vet inte om det är sant, det låter ju väldigt, väldigt bra. Annars så gillar jag ju som sagt bara att återapplicera då, så här liksom. Det fysikaliska sminket, det fysikaliska solskyddet, det är gjort på mineraler istället. Och passar mycket, mycket bättre om ni är en av de personerna som tycker att jag får finnar utav solskyddet, det funkar inget bra, jag blir irriterad, jag blir röd, mina ögon rinner, etc. Så kan ett fysikaliskt solskydd vara lite bättre, för det är gjort på mineraler och är ett mer, kan man använda ordet, naturligt solskydd. Det är i alla fall inte kemiskt framställt, så det är väl ett naturligt solskydd då. Och det passar som sagt då jättebra om man har akne eller känslig hud, melasma, ja men rosacea, alltså alla såna här grejer som kan irritera eller störa huden. Så om man har problem med det, så är det bättre att kika på ett fysikaliskt då. Och de solskydden, de består oftast av, eller alltid, jag är lite osäker på om det är oftast eller alltid, men i alla fall, de består i alla fall oftast av zinkoxid som skyddar både mot UVA och UVB. Så det är egentligen de två olika sakerna. Jag vet inte hur ofta man behöver fylla på ett fysikaliskt solskydd. Jag läste lite olika, jag försökte googla om det, eftersom jag visste mer specifikt om det kemiska, för det är det jag själv använder oftast i alla fall. Så försökte jag att ta reda på det. Några säger redan efter 20 minuter, men jag tänker att det kanske är efter 20 minuter när man ligger och solar. Alltså förstår ni, när man pressar. Annars låter det ju vara 20 minuter som ett ganska dåligt skydd. Men där lägger sig i alla fall det som en hinna då, och det inte når ner till huden, det ligger liksom en hinna för. Det är alltså inte samma, det kemiska då gör ju så att det blir en reaktion då, så att det inte når ner. Men det fysikaliska kan ligga uppe på huden. Så jag kan inte svara på det helt, men någon av er kanske kan, så kan vi ha en liten diskussion här nere. Men det viktigaste i alla fall att komma ihåg att även där ska det ju fyllas på med liksom. Det är många som frågar om solskydd i dagkrämer, foundations, allt sånt där. Och det jag vill säga är, och det jag kan prata om det nu i samma klump här, att man använder helt enkelt solskydd, okej, jag vill säga så här. Solskydd i foundations, allt sånt här, det är testat på samma sätt som solskydd i ett rent solskydd. Så att det är inget sämre solskydd. Anledningen till varför det inte är ett fullbordigt solskydd är att man inte använder tillräckligt mycket. Om man skulle använda så mycket solskydd som man borde ha i foundation, så skulle det inte se klokt ut. Alltså det skulle liksom bara ligga som en stor sörja på ansiktet. Så det är mer mängden som är problemet. Jag tycker det är trevligt att det är SPF i krämer eller dagkräm, foundations etc, för det ger ju mig lite extra skydd. Men det kan inte vara det enda skyddet. Hänger ni med? Så det är det viktigaste skillnaden då. Och mängden då, det här är också lite debatterbart tycker jag. Det är många som tycker lite, eller säger lite olika. Det jag alltid har fått lära mig är en halv tesked. Och den halva teskeden brukar jag använda till ansiktet, halsen och typ, vad ska man säga, en del utav mitt bröst. Du vet, här liksom. Ofta så när jag har mitt kroppssolskydd så har jag så här, och så tar jag liksom ner det på tuttar och liksom runt så här. Så att jag har liksom det här, där jag fortfarande har en tendens att få lite finnar och sånt om inte jag sköter mig. Och det är här uppe liksom, precis i the cleavage så att säga. Men allt annat använder jag en kroppssolskydd till. Så att den halva teskeden då kör jag här. Jag kan inte tänka mig att det är för lite, för att det, använder jag bara lite, lite för mycket, så blir det nästan svårt att få ut liksom att det någonsin sjunker in. Så att ungefär en halv tesked skulle jag säga. En del säger att en fjärdedels tesked räcker, men då skulle jag säga att det är bara en fjärdedels till ansiktet. Så öva en gång, gå och hämta ett teskedsmått, fyll halva, ta ut det i handen, se och känn hur mycket det faktiskt är, se hur det känns på huden. Och sen lär dig det, för att få ett fullbordigt skydd så är det väldigt viktigt att man har
tillräckligt mycket på huden helt enkelt, så att det skyddar på riktigt. Och var noga med att lägga överallt. Jag lägger väldigt, väldigt sällan precis på mina ögonlock. Jag har gjort det idag för att mina eksem inte är, men jag har ju eksem här och de gör ont så inte helvete att få i. Men jag har alltid solglasögon. Så, och då menar jag, inte, jag säger inte bara utan jag har alltid solglasögon, utomhus i alla fall. Så att det känns okej för mig, men du ska ha det överallt. Det är viktigt. Sen fick jag en liten fråga faktiskt bara några minuter här nu innan på min Instagram, innan jag skulle spela in den här videon. Blir man fortfarande solbränd eller brun av att ha solskydd? Och absolut, du blir fortfarande brun, du får fortfarande din solkista bränna. Det är bara det att du slipper bränddelen. Och det är, jag vet inte riktigt hur det funkar, men det får du. Det kan ta lite lite längre tid, men du får en mycket mer jämn och mycket mer hållbar bränna, för att du gör det på ett hälsosamt sätt. Det tar bara lite lite längre tid. Så mitt tips är, nästa gång du åker på solsemester, busa dig innan det är dags att åka. Och sen så lagom till busen har börjat släppa och du har varit duktig med din solskydd, så kommer du ha en fin egen bränna. Så att oavsett så är det ungefär det jag har att säga. Det finns tusentals saker att säga om solskydd. Jag kommer lämna en lista här nere i beskrivningen med era topp 5 kanske, och mina topp någonting, topp 5 kanske, solskydd till ansiktet. Jag kanske lämnar någon kroppsrekommendation också här nere i beskrivningen. Jag gjorde en stor lista där ni fick fylla i vilka ni tycker bäst om på min Facebookgrupp som heter Smink och skönhet. Och där tänker jag att jag länkar era favorit SPF som ni tycker funkar allra bäst. Och det är givetvis alltid reklamlänkar, så om du vill stötta mig och kanalen så använd dem när du handlar. Tack så jättemycket för att du tittade på den här videon, och jag hoppas att du tycker att det är roligt med hudvårdsvecka. Det är någon dag kvar, så att jag hoppas att ni är taggade. Glöm inte bort att lämna frågor här nere, för att det kommer ju en Q&A i slutet av den här veckan. Ha en jättefin dag, och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!